Då kör vi igång. Hur många här inne har barn med en på F? Applådera. Ah, inte riktigt. Applådera. Hur många har själva en NPF-diagnos? Oh, jävlar! Ah, några. Ah, jag är också. Jag är med er. Hur många känner sig då och då handfallna i NPF-djungeln? Hur många tror inte att ni har en diagnos men har hittills lite svårt att följa med i föreställningen för du tänker på tusen andra saker samtidigt? Eller hur? I början av hösten 2018, då kraschar min dotter Nova. Hon fick influensa, sådär som man kan få i skolstartstider. Så var hon hemma en vecka och sen blev hon frisk. Men då gick hon inte tillbaka till skolan. Och jag fattade ingenting. Det känns som en katastrof när ens barn slutar gå till skolan. Man blir arg och rädd och maktlös och förbannad och irriterad och sur. Men framför allt livrädd. För det, allting som är normalt är plötsligt inte alls längre normalt. Och jag frågade mig själv det som vilken vettig förälder som helst hade gjort i den situationen. Hur hade Margot Ditz löst det här? Nej, det gjorde jag inte såklart. Jag frågade Nova, vad är problemet? Det är privilegium att få gå i skolan. Alla ska gå i skolan. Det är lag på att gå i skolan. Det var ju såklart ingen, det gick ju såklart inte hem hos henne. Hon hade yrsel, hon hade ångest, hon hade total huvudvärk och så fort hon ställde sig upp så kändes det som hon skulle svimma. Så hon liksom naglades fast hemma och jag stod inför ett brutalt uppvaknande. Två år tidigare, våren 2016, så hörde jag ordet hemmasittare för första gången. Då var det en kompis till mig som berättade att hennes grannbarn hade inte varit i skolan på över två år. Och jag tänkte bara, vad är det för lama jävla föräldrar? Det vill bara säga åt barnen att gå till skolan. Hur svårt ska det vara? Inte för att skryta, men jag var sjukt bra på att döma andras föräldraskap på den tiden. Det är klart den där ungen är vedervärdig. Kolla, föräldrarna sätter ju inga som helst gränser. Nu får han efterrätt fast han inte ätit upp middagen. Det där kommer ju att spåra. Klipp till Charlie 2023. Sockerkaka till middag? Absolut. Ska mamma baka eller ska mamma springa och köpa till dig? Tecknen fanns ju såklart tidigare än den där hösten 2018 när Nova började nian, Manne började trean och Bobo började förskoleklass. Till exempel när jag satt med Manne på hans utvecklingssamtal och hans lärare säger så här: Manne, du måste titta på mig när jag pratar med dig. Och Manne säger, då måste du välja om du vill att jag ska höra vad du säger eller om jag ska titta på dig, för jag kan inte göra båda samtidigt. Jag fick ingen liten hint av det ändå. Det har också förekommit en hel del bokstavligt tolkande. Till exempel så trodde Bobo länge att alla harar hade små, små pistoler instuckna i pälsen. Men som de bara använde på väldigt, väldigt långt håll. För han hade hört uttrycket, nära skjuter ingen hare. Eller när mannen var 9 år och skulle gå hem till en kompis. Och jag sa, men du... ta på dig en jacka, ni kanske vill gå ut. Och han säger, menar du gå ut på ett romantiskt sätt? Eller menar du att vara utomhus? Ja, jag menar att vara utomhus. Då tycker jag att du ska säga det så att man förstår. I december så åker Nova ner till sin farmor i Skåne. Det är liksom hennes favoritplats på jorden. Hon älskar sin farmor och det är där världens bästa ställe att semestra på. Men vid 9 år så får jag ett sms från Nova. Hon säger att hon inte känner sig riktigt säker hos farmor. Det har inte med farmor att göra. Hon känner sig bara inte säker. Då sa jag, men det kanske är skönt att komma hem. Jag vill inte fortsätta försöka bli glad. Det är så himla jobbigt och allt blir bara sämre och sämre. Det är ingen mening att fortsätta försöka. Och här blev jag livrädd. Men jag svarar, jag förstår. Inget kräver det dig. Ta en paus. Men du kommer ändå behöva ha rutiner. Alltså. Ja. Kom hem. Ja, så då hamnade vi på... psykakuten. BUP-akuten. Och när jag kommer dit med min suicida 15-åring så får jag lära mig att BUP-akuten, det är ingen behandlande enhet. Jag tycker ändå att själva ordet akuten liksom hintar om att man skulle kunna få akut hjälp där. Men nej, vi måste vända oss till BUP. Och vad vet vi om BUP? De har världens längsta kö. Det är som att jag skulle komma till vanliga akuten med brusten och orta. Och få höra så här, jaha, nej, det där måste du ta med din husläkare. Vi är ingen behandlande enhet här. Jag kan skriva en remiss, det finns en duktig kille på kirurgen. Men
Fram tills dess föreslår jag bara att du tar egna åtgärder. Klä dig inte i vitt. Åk inte karusell. Stå inte på händer. Den här våren börjar Manus i nya skolan. Och jag hade liksom bestämt för att han skulle till skolan till varje pris. Jag skulle inte ha honom på samma sätt som Nova hade hamnat hemma. Jag struntade liksom i om han hade panikattacker i skolan. Jag ville bara att han skulle vara i skolan. De flesta här inne har säkert sett någon få en panikattack. Det är säkert många som har fått den själv. Vad tror ni om möjligheten att lära sig någonting när man har en panikattack? Det är så här. Titta på mig nu. Titta på mig. Här är jag. Här är jag. Täljaren står alltså ovanför bråksträcket. Ja, men det är så dumt liksom. Jag trodde ju också ofta att jag skulle dö när jag gick i skolan, men det var ju av tristess. Som när man gick i mellanstadiet och skulle lära sig alla halländska åar. Nej, men när ska jag ha nytta av det? Alltså, det är ju bara dårar som kommer ihåg det där. Och sen att allting skulle gå så snabbt. Du ska kunna multiplikationstabellen som ett rinnande vatten. Om jag väcker dig mitt i natten så ska du kunna svara på det här. Två frågor här borta. När i livet kommer det vara avgörande för mig att jag kan svara på vad 6 gånger 8 är helt yrvaken? Och om du, Gunilla, står i mitt sovrum mitt i natten när jag går i mellanstadiet, är det inte du som har lite frågor att besvara då? Här gjorde också medicinerna entré i våra liv. Det var SSRI, alltså antidepressiva. Det var Atarax mot ångesten. Det var melatonin för sömnen. Det var lite olika ADHD-mediciner. Och så var det här vanliga mot magkatarren då, som man naturligtvis också hade. De här medicinerna fuckade ju med mannens sömn, så han fick jättemycket mardrömmar och sådär. Och en natt så kommer han in till mig, då bodde vi på 5:e våningen. Så kommer han in till mig tidigt på morgonen, kanske vid 3. Och bara ställer sig vid min sängkant och skriker: mamma, det står en kille på balkongen! Och jag blir så jävla rädd. Så jag säger, jag drar upp täcket så här och säger så här: då får du gå och kolla vem det är! Supermom, verkligen. Det är intressant att ha autism och ADHD i samma kropp. Autismen säger så här: ingenting får förändras. Allting måste gå enligt rutin. Inga jävla överraskningar, då får jag ångest. ADHD-sidan säger så här: om inte jag får stapla alla möbler i lägenheten ovanpå varandra, då får jag ångest. Den autistiska sidan säger: inga plötsliga rörelser. Inga höga ljud. ADHD-sidan säger: kolla, jag kan låta som en säckpipa. Och det här är i samma kropp. Det är som en ständigt oskakad vinägrett. Helt enkelt. Det bestäms också att mellanvården ska kopplas in nu. Det är alltså det är som en systerförening till BUP. När BUP inte riktigt kan medicinera och inte vet vad som felas, då väljer man att göra en utredning, ytterligare en utredning som inte är liksom, som har med diagnoser att göra, att man tittar på barnets miljö. Och det var svinbra. Jag älskar mellanvården. De gör så hembesök. Så kommer de och gör intervjuer och kollar lite hur man bor och sådär. Så hänger de med mannen i skolan. Och då gör de också en stresskartläggning. Och här fick jag lära mig det här. Vilket jag tycker är så jäkla, jäkla bra. Den här lite mindre behållaren, det är personer med autism och deras energi. Den lite större behållaren, det är personer utan autism. Så personer utan autism har alltså redan från början mer energi att göra av med. Det här, välja kläder, duscha, yoga, den är slut, bussen är försenad och vikarie i skolan. Sen är personer med autism energi slut när den kommer till skolan. Medan en person utan autism inte alls drabbas lika hårt av de där sakerna. Vissa saker inte alls. Jag tycker den är väldigt, väldigt talande. Mellanvårdens utredning visade att det var inga problem hemma. Ja, ja, exakt. Slutsatsen var att det är skolmiljön man inte klarar av. Och det är inget fel på den där skolan. Tvärtom, det var en kanonskola han gick, så verkligen gjorde allt de kunde för att hjälpa honom. Men då tog jag hjälp av det här verktyget, som jag tyvärr inte är sponsrad av, men som jag gärna vill tipsa om ändå. Det heter En femma kan få mig att tappa kontrollen. Det är stresskartläggning för barn och är svinenkelt att jobba med. Det ser ut så här på insidan.
Också tillhör en massa sådana här små kort som det står saker på. Första kortet här. Skriva för hand. Om mannen skulle placera det, då skulle han placera det här. Det är absolut värsta han vet och det gör honom jättestressad. Människor som skämtar. Han har ganska svårt att avgöra vad som är skämt och inte. Den kanske hamnar här. Så går man igenom allting sånt där. Och vet ni vad som är så bra? Att här så kan man då som vuxen samtala om alla de här sakerna som gör barnet stressat. Istället för att man bara säger som jag gjorde i flera år. Vad är det du är stressad över då? Det är ganska svårt att förklara vad man är stressad över. Men det där är ett väldigt bra, och det finns på typ Adlibris. Så den kan jag varmt rekommendera. Ibland så funderar jag på hur det skulle kännas att leva i en helt vanlig neurotypisk familj. Jag tänker att det är så här. På morgonen så säger man till sitt barn så här. Glöm inte in på påsen. Ha det bra i skolan. Ses ikväll. Sen går man till jobbet. Där man jobbar med bara sina arbetsuppgifter. Som man kan fokusera på hela dagen. Man kanske tänker ut en middag som man köper med sig på vägen hem. Som alla i familjen äter. Samma mat. Samtidigt. Vid köksbordet. Utan skärmar. Hemma hos oss. Så säger jag till Bobo kvällen innan så här. Du, kommer du ihåg att det är idrott imorgon? Ja. Vad ska vi göra på idrotten? Ja, jag tror att det är konditionstränaren den här veckan. Okej, bra. Då är han förberedd. Sen packar jag hans gympakläder. Med rätt kläder. Det innebär att jag packar inte hans fotbollströja. Även om jag vet att han älskar den här tröjan. För det räcker att någon i omklädningsrummet dagen efter säger så här. Arsenal är skitdåliga. Då låser sig Bobo. Då ska inte han vara med på någon jävla idrottslektion. Och i värsta fall så ska han inte vara med på skolan resten av dagen. Och det är katastrof. För idrotten ligger som lektion nummer 2. Och det vet jag eftersom jag också gör schema med bildstöd till honom varje vecka. Så jag packar hans gympakläder med kläder som inte klämmer, skaver, sitter åt. Det finns inga lappar kvar och Gud förbjuder heller inga sömmar. Om någon hade sagt till mig för 15 år sedan hur jag hanterar Bobo på morgonen, då hade jag skrattat högt. Jag serverar honom frukost inne på sitt rum. Ni ser här den ergonomiskt riktiga sittställningen som man har. Jag väcker honom med samma försiktighet och respekt som jag föreställer mig att man väcker Vladimir Putin. Inte för tidigt, absolut inte för sent. Han måste hinna ha mycket skärmtid. Och om Bobo blir sur för någonting, till exempel att jag råkade ta smör på hans smörgås. Och säger jag vill inte ha den här mackan, då får jag en ny. Då bara gör jag en ny och jag blir inte sur. För jag är klädd i teflon. Och jag pratar med den här psykorösten hela månaden. Det får liksom inte inträffa. Att det blir någon form av konflikt. För om det blir en konflikt, då rubbas schemat. Om schemat rubbas, då vill Bobo inte gå till skolan alls den dagen. Då vill han ha det som han kallar för kalsongdag. Och som jag kallar för skjut mig i ansiktet dag. Det här är alltså en 10-årig kille som slår alla i sin omgivning, även vuxna, i schack. Men han kan inte klä på sig själv. Och han sitter och käkar sin frukost, för det mesta Nutella-mackor. Frukost är en intressant grej. Alla minns ju den här. Vad kan vi konstatera om den? Ja, det var inte en NPF-förälder som satt ihop den här. Det finns ingen Nutella. Inte det ljusaste rostbrödet. Ingen sylt. Ingen oboj. Oboj förresten. Kommer ni ihåg en sommar för några år sedan när obojen tog slut? Gick inte att köpa oboj längre. Och Nyhetsmorgon rapporterade om så här. De säljer oboj på Blocket för 500 kronor kilot. Vilka är det som köper det? 500 kronor kilot. Det är ingenting kan jag säga. Jag argumenterar aldrig om frukost. Om Bobo vill ha sylt på Nutellan så får han det. Det är inget bra med socker till barn. Nej, men vet du vad som är bra? Barn som går till skolan. Det är bra. Om sockervadd kom med en garanti att barnen skulle gå till skolan, då skulle mina barn få lite frukost varenda dag.